vi gick på gatorna liksom, i Stockholm, kände man den här känslan. Liksom. Det är vi liksom. Vi är bäst-känslan. Liksom. Och den är, någonstans var många kanske trodde att man tyckte att man var lite stöddig då. Liksom. Men man får den här känslan ibland när man är ett gäng som har samma vision. Och Europe i ett tidigt skede var 4 unga grabbar som bodde i Upplands Väsby då. Vi spelade på skolor, i aulor, vi spelade på lite såna här musikfester. Vi fick skrapa ihop och bära grejerna själva naturligtvis och fick väl 100 kronor eller någonting. Och han hade bestämt sig för att han skulle heta Joey Tempest redan när han gick på gymnasiet så att säga. Och satt alltså och tränade på autografen under lektionerna sådär. Så att han siktade ju högt redan på tidigt stadium så att säga. Våra ambitioner tror jag låg lite grann av att spela, vara ett live-rockband. Det var nog det. Vi hade liksom, vi kunde se affischer på Deep Purple eller Thin Lizzy eller Queen eller, och tycka att det här ser häftigt ut. Och vi kände liksom att det var någonting som vi tyckte, det där vill vi hålla på med. Jag var ju egentligen inte manager från början. Jag var produktchef på CBS och jag ville starta eget och jag hittade ett par killar som skulle hjälpa mig att finansiera det. Men jag hade inte råd att gå ut och köpa etablerade artister utan det var bara att börja leta fram ett artiststall av de obreakade artister som fanns i Sverige. Och då gjorde jag den här Rock-SM 1982 ihop med Aftonbladet. Och där vi slutligen efter 1 års tid och 80 spelningar och grejer kunde kora Europe som vinnare. Det var många 100 tejper som skickades in och de valde då våran kassettejp. Jag tror vi hade 3 låtar på den. Och då var första priset till tävlingen en LP-inspelning på mitt skivbolag, eller på mitt produktionsbolag. När vi lyssnade på den i bilen och så tänkte jag, det här är bra, grabbar, det här är bra. Och då kände man av det här turnélivet och kände av att vi hade gjort en platta, vi började turnera lite grann. Precis det vi ville göra. Och strax efteråt så fick jag ett fax ifrån ett japanskt skivbolag som hade hittat den här plattan i en importbutik i England och ville ge ut den i Japan. Och vi skrev ett kontrakt och de fick en tokhit med en av låtarna som vi aldrig hade kunnat drömma om. Seven Doors Hotel hette den. Den tilltalade den tilltalade japanerna väldigt mycket. Lite mystisk text sådär och inte någon traditionell hit som man skulle absolut inte se som en hit idag. Så vi fick åka dit och göra promotion och tv och grejer och sålde massa plattor och hade det fantastiskt kul. Och då är klart jag insåg att om japanerna kan tycka om det här så måste det finnas andra som också kan göra det. Den låt som skulle föra Europe till toppen hade knappast kommit till om det inte hade varit för det dåvarande diskoteket på Berns i Stockholm. Och det brukar vara 1200 personer som stod där och drack och så klockan 12:30 på natten, alltså halv över midnatt, så skulle branddörren upp så skulle diskot öppna där innanför. Så Bosse kom till mig och så sa han, kan inte du be Jocke, alltså Joey Tempest, och skriva någon instrumental grej som kan gå medan folk står och väntar på att branddörren går upp. Han får 2000 spänn för besväret. Så jag gick till Joey som vi hade köpt en hemmastudio till och sa, kan inte du skriva något? Jo då. Och Joey frågade om han fick låna en synt utav mig en dag. Ja, det kan vi få göra, tyckte jag. Så han lånade den och skrev, det visste jag inte då, men då skrev han just det här, enbart det här riffet. Det var liksom en känsla för mig och jag kände att det här är någonting speciellt. Så en dag så tyckte Jompa då, basisten, att det här är bra, gör en låt utav det där. Så att, då gjorde Joey det. Vi satsade väldigt högt, vi satsade stort tidigt och
det var många inblandade i början, eller några inblandade. Och då blir det ju så att alla vill ha sin kaka. Och de dealarna som görs kanske inte alltid så bra för bandet i långa loppet liksom. Det är inte av min natur att gå runt hela livet och vara någon jävla bitter eller liksom må dåligt över att jag inte har de pengarna som jag kanske skulle ha haft. Jag vill inte bli betraktad som en skitstövel när det enda jag har gjort i mina ögon är att lyfta fram ett par grabbar som annars skulle ha stått och fortsatt spela i en källare i Upplands Väsby. As you might know, this is our first US tour. And you made us so welcome. Thank you. Under den här perioden hade Joey utvecklats hemskt mycket. Hela bandet hade det. Vi turnerade ju från kust till kust och från gräns till gräns i Sverige. Och de hade blivit fantastiskt bra liveband. Svetsats samman. Vi hade gjort promotion i Japan och andra ställen. Så vi hade mogna, alla hade mogna. De var ju bara 18 år när jag träffade dem. Och med den låtskrivartalangen som Joey hade så vet man att har man råd bara att följa en sån kille eller en sån tjej i 5-6 år så en dag så skriver de en sån här låt. Det var ju som en vågeffekt på något vis, en sån här svallvågseffekt. Va? Det började i Japan, spred sig till Europa och övriga länder då, runt i Europa. Då. Och sen slutklämmen kom då till USA. Va? Så att USA reagerade egentligen sist på The Final Countdown. Det är ju som att vara på skolresa utan lärare kan man säga. Det är ju så. Man liksom får göra vad fan man vill. Man plockar vilken brud man vill. Man dricker gratis sprit i baren om man vill. Man gör vad fan man vill. Liksom. Det är lite grann den känslan av att man blir upplyft till ett högre plan på något konstigt sätt. Det är en otrolig förändring i livet. Jag tror, för oss var det liksom, man åker bara med. Man tänker inte så mycket. I samma veva flyttade bandet från Sverige. Och det var också samma grej som det här med turnerandet. Man åker med. Vi åkte med det var några som gav oss ett förslag. Vi kanske skulle prova att flytta närmare USA. Vi har ett amerikanskt skivbolag, vi har ett amerikanskt management. Okej, vi åker med, vi kör. Våren 1987 flyttade medlemmarna i Europe till skatteparadiset Bahamas i Västindien. Gruppens manager, Thomas Ertman, förnekar idag att han hade någonting med beslutet att göra. Man kan säga mycket om mig, men någon skatterådgivare har väl aldrig varit. Jag var ju inte involverad i det. Jag var ju den enda som bodde kvar i Sverige. Nej för fan. Vi ska ner på Bahamas först och göra upp alla affärerna där nere. Men vad händer om kanadensarna vill lägga på ett par gig då? Vi är etta i Kanada, vet du. Det här telefonsamtalet om Europes affärer på Bahamas är hämtat från en konsertfilm med Europe från 1987. Mannen bredvid Thomas Ertman är turnéledaren Bosse Norling. Så här minns han omständigheterna kring utflyttningen. Ja, tycker jag ändå någonstans, va? Delat med 5 grabbar, det är 250 000 per man. Det är en planering av Thomas Ertman och Eugen Wikström som köpte in sig i bolaget, och naturligtvis en av de här konsulterna som som verkligen vet hur man så här, jag menar, som tennisspelare och alla andra, det brukar bli bra för att lyckas, men de håller på längre på något sätt, får in pengar, flyter in hela tiden, golfproffs naturligtvis, men i det här fallet så var det ett misslyckande, ingenting annat.